Så gott folk, välkommen till Löfgrens webbradio avsnitt 40. Idag blir det alltså som sagt en webbradio istället för webb-tv då vi befinner oss i working på olika ställen i Europa. Du är i Skurup och jag är på Puerto Banús. Ja, och jag är till och med på väg till Åby just nu när det kommer. Jag åker med hästbussen här. Ja, okej, okay, bravo. Innan vi tar tipset ska vi snacka lite grann om in och ut i stallet. Ja, kan vi göra. Två stycken starthästar. Det rör sig om Tere Ubu. Tjänat en miljon och 8 år gammal. Han Untersteiner. Ja, Untersteiner börjar med hästen och sen har han varit en sån där Samuelsson. Och hästen har ju varit väldigt startsnabb i sin karriär. Och har ju slitits med skador på ålderns höst. Så att han är ju 8 år gammal och har startat sporadiskt. Eller på att säga. Han har inte gjort så många starter på de sista 2 säsongerna. Så att det är ett osäkert kort. Men vi ska gå igenom honom och ta status och se vad det finns för möjligheter med sån här. Mm. Sen kommer även Lyce för samma ägarkonstellation då. Och Lucifer är ju en V75-häst som har gjort det bra. Han har ju ett par V75-lopp i vintras. Och bra på långa distanser också. Så att det är en intressant häst. Han är ju miljonär han också. Så att jag har någonting att och det ser vi fram emot att jobba med de två hästarna. Ja, men har kommit att bara plocka hem 1-åringar nu också. Så att det har ju kommit en kan det vara 12 som har kommit 10-12. Vi ska upp till 20. Vi har 19-20 också. Mm. Jag har fast inte ens när de har kommit på plats allihop. Okej. Okay. Bra. Är det någon som har gått ut då? Vi ska sluta med Samantha Samantha Gett. Och så det är ju en häst. Sen så är väl ingen annan som har gått iväg som sista programmet. Nej. Nej, okej. Bra. Då går vi till tipset. Först ut ikväll är på Åby lopp 2 Charles Brodde. Mm. Han han har gjort bort sig så många gånger nu så att han fick ju prova ett breddlopp i Tingsryd senast. Och då visade han ju varför vi tror så mycket på honom. Så riktigt fint. Och om man bortser från motståndet på vad det var så var ju intrycket att han har lärt sig en del. Ikväll är det svårare både med motstånd och framförallt bakspår. Han är ju väldigt lättörd hästen. Han är lite ängslig åt sig och känsligt sand och sådär. Så att han är under utbildning kan man säga. Och vi såg senast då i Tingsö att det är absolut en fin häst. Mm. Okej. Okay. Och sen har vi Karin B i lopp 3 i Påby. Ja. Klart plusbetona för 2 starter sedan när hon spårade ett lopp i Kalmar hela vägen hem. Bra motstånd. Och senast så fick hon jobba ute i spåren. Försökte jobba in ett tillägg där, men det var ju trafik i vägen hela tiden. Och nytt rekord gick hon, men kom aldrig riktigt in i loppet. Idag har hon spår 2 i volt. Det är några jämnstora hästar med, så att man kan väl säga att hon är väl en av flera som kan vinna. Mm. Sen åker du till Charlottenlund med Herbie Peak. Herbie Peak har precis tryckt. Han har stått en förkylning nu i ett par dagar. Så att, vi satt honom på medicinen. Vad är tråkigt ju. Ja. Okej, okay, men då åker du iväg också med Lawrence Flavor som är med i tiende loppet på Charlottenlund. Ja,
Han startar i ett långlopp, det där vi säger. De har 40 meter styrning. Och jämnt och bra tycker jag. Jag trodde nog att han skulle ha vunnit ett par lopp i det här laget. Men han står väl på tur kan man säga. Han löper jämnt och fint. Och, det är lite tidigt att ranka in honom i loppet. Jag vet att han möter Gagnas Bergbå som har varit Danmarks bästa långluffare nu under våren och sommaren. Men den känns lite oslagbar ändå, tycker jag, den spontan. Den var ute i HB Stora Pris senast och det var ju fast naturligtvis. Men jag har ju mött Gagnas Bergbå med andra hästar och ja, vi ska nog inte lägga oss platt i alla fall, det tycker jag. Nej. Sen åker vi till Halmstad på måndag och då kommer Global Eclipse ut. Just det. Då ska hon göra debut och fick ett spår 1. Jag var inne med idag på Jägersrop och körde lite från start, lite till slut bara. Och ett rutinjobb som påminner om hur det här med trav går till då. Så att det, fick ändå ett bra intryck av henne, så jag är nöjd med den vi står. My First Lady kom ut i lopp 2. Jag har ju kommit på rätt tankar nu och travat de två sista starterna. Gå ut från bakspår den här gången, vilket är lite dra ner chansen kanske lite grann, men det är fina. Peak Cashflow kommer ut i lopp 5. Ja, hon sköter sig varje gång på det viset att hon håller sig, att hon går ju fetligt. Har väl kanske inte riktigt utvecklat som jag hade hoppats på. Jag tyckte hon hade stangerat här i sista starten. Hon var ju femma på Tingsryd och hon har haft en viloperiod och en träffperiod och så kommer hon tillbaka nu. Då ska vi se om hon kan ta en kliv framåt istället. Ja. I lopp 6 så har vi 2 hästar ut i start. Charlie körs av Stefan Persson och Make or Break Sass körs av dig. Ja, Make or Break Sass öppnade bra senast när Jonas vann med honom, Oskarsson vann med honom från ledningen då. Det var ett lämpligt motstånd den gången. Det är lite tuffare den här gången, men Beckham Bray visar ju ändå att han är under utveckling. Han vann på 14 tid och full väg. Och det är han ju inte chanslös i det här loppet. Okej. Sen i lopp 7 så har vi... Ska vi ta några ord om Jarle också? Ja. Stefan Persson kör åt oss. Jarle galopperade ju sist på Solvalla, lånade ut honom till Örjan och Örjan tyckte att hästen var fin men lurade honom lite grann och han var inte beredd på att han skulle ta ett fällsteg och hoppa där i det läget. Men hästen håller fin form och han får en ny chans här. Ja, bra. I lopp 7 så har vi 2 hästar, Global Chit Chat och Valeran. Ja, Valerän tycker jag uppträdde som 2 hästar senast. Vi ska se om vi kan få henne att ta fram sin bästa version av sig själv i det här loppet. Det finns mer i henne än vad hon visade senast. Robert Kitschett var inne på Eksjö igår och tränade och nu har bitarna fallit på plats. Hon har gjort bra resultat här på slutet, men hon har fortfarande inte känt så fin som hon kände till fjol när hon var bra. Så att, jag har väntat på att de ska funka fullt ut. Nu gjorde hon det i vårdagsjobbet, men Global Chit Chat är fin var. Intressant start då. Ja. Okej, du, på de här hästarna nu, är det några tydliga utrustningsändringar då tänkte du? Jag lägger på skor på Jarle framåt inte det. Det är väl den ändringen som vi kommer göra. Ingenting annat?
Nej. Då tar vi siffrorna. Är du beredd? Ja. Mm. Jag är med. Mm. Kör både stryken, stryken. Karin. Nej. Nej, förlåt, det var hur du pek ju. Kör både. Mm. Ja. Körblöde har en 8 på sin folkbörda. Karin B. Också 8. Lawrence Flebo. En 7. Global Eclipse. 8. My First Lady. 7. Peak Cash Flow. 7. Jarle eller Charle? Ja, det är svårt att sätta in. Det borde vara 7. Make or Break Sass? 8. Global Chitchat? 9. Valorant? 7. Bra. Okej. Då går vi över på Rutgers tipshörna. Denna veckans V75 går på Bergsåker. Vad tycker du om... Jag vet inte hur mycket du har kört det, Joakim. Du har ju kört det såklart, men vad tycker du om banan? Ah, det är ingen favoritbana. De har ofta svårt att ta laget där. Det är inte någon av de banorna som ligger längst fram i... Om man tittar på det hette anskull, hur badunderlaget är. Ja, det ska vara ett riktigt skitväder har de lovat ju. Men i alla fall, jag tror också att innerspårshästar har lite fördel också. Det är långa rakor ju. Så i alla fall så har vi en jackpot den här veckan där faktiskt det kan bli ett nytt rekord. Med en ensam vinnare kan hova in 75 miljoner. Och i min tipsarna så heter klaringen San Motör. Det är, jag är ganska säker på det är världens bästa häst. Och den kommer ut i Sundsvall Open Trot V757 nummer 6. Jag vill dock varna för lite grann för en annan häst. Och det är, jag vet att du och jag diskuterade det här loppet med Boris Victor och gjorde sist den avslutningen. Det kanske inte är Hail Mary som är värsta motbud. Det kanske är Vägerstens kanon. Så vi får se. Luringen, den kommer i V75-6. Den heter Kendall Jackson. Trots ett 12:e spår tycker jag att den har en bra chans. Jag blev riktigt imponerad av honom sist då han kom farande i fjärde spår, 450 kvar och vann ganska enkelt. Så att det blir klaringen, V75-7 nummer 6, San Motör. Luringen kommer i V75-6, den andra nummer 12 och heter Kendall Jackson. Och vill ni vara med på mina system så hittar ni dem på butiksandelar på Tullinge Spel och på Näste Spel och Tobak. Så, det var det. Klart.